32-36 eller 32-41 i matte 2C. Okej, en fyrhörning ABCD är AB lika med AD. Okay, vi ser så här. Om vi har den här då. A, B är lika med AD. D. Och BC, BC är lika med CD. Okay. Den är lika med den och den här är lika med den där. Okay. Diagonalen AC, kan jag ta en annan penna. Diagonalen AC delar fyrhörningen i två trianglar. Förklara varför trianglarna är kongruenta. Okay. Vi har, kan jag säga nu här. Vi har den sida och den sida är lika långa. Och den sida och den sida är lika långa. Och de delar en och samma linje då, som är också det lika långa. De är lika långa. Så om jag går tillbaka till min blå, den här också är lika lång till dem. Det vill säga SSS, alltså sida, sida, sida. Så ska vi ha SSS. S. Eller om ni vill skriva alla tre sidor är lika långa, då är de kongruenta.